så. Tjenare. Nu är vi här. Nu är vi liksom Brenna Brothers. Ja, nu är vi likvärdigt klädda. Och vart är vi? Ja, vi är ute på Djurnäset. Och det här är Tankesmedjan. Och nästa gång så hoppas jag att vi har lite andra grejer på så vi kan se ut som att vi har cyklat. Mm. Nu har det varit väldigt mycket stillasittande, fast ett bra stillasittande. Och vi kanske ska nämna att Tankesmedjan, det är alltså någonting som Naturvårdsverket är avsändare för. Här finns 9 myndigheter och 300 människor som på ett eller annat sätt är kopplade till friluftsliv, såsom kommuner och destinationer. Och jag gör en liten sån här. Här är de. Och så är de och håller på att avsluta själva lunchen. Här är mycket mingel överallt och en del sociala medieuppdateringar också, skulle man väl kunna säga. Vi har ju varit med på den mountainbike och allemansrätten. Och om du ser där trappan där står LRFs representant för som snackar allemansrätt. Vad är det du tar hem av det här? Du har ju brottats med det en hel del tidigare. Ja. Är det någonting nytt som du får med dig hem? Om jag skulle göra en superkort återblick och så backar vi bandet så långt som 25 år sedan, då fanns det faktiskt ingen skidanläggning i hela världen som ens använde ordet cykel. Och idag är det ju åtminstone någonting som alla har tänkt på. Och samma sak i Sverige, från att det var liksom 2030 som höll på med mountainbike till att det idag har blivit någonting helt annat som berör just kommuner och destinationer och väldigt många andra som inte tidigare hade det aktiva cykelintresset. Och det är ju såklart väldigt roligt, och alla de finns ju här, och det märks ju vilken energi det finns i cykelfrågan. Och som du nämnde, det vi mest har varit delaktiga i är ju det här som rör cykling kopplat till allemansrätt. Och det är ju inte odelat enkelt och positivt, eftersom det här ökade intresset leder till att belastningen i skogen också ökar. Ja, och bara för att skjuta in där tror jag, alltså, vi har ju tidigare snackat om att främjandets mountainbike-verksamhet egentligen inte behöver mountainbike-ledare, utan våra ledare vet ju vad stigarna är. Men jag börjar nog luta av att vi kanske måste engagera oss i att skapa lokala leder för att minska på trycket. Mm. Och då pratar vi inte, ja men det är en bra idé, och vi pratar inte bara om trycket och belastning på marken i sig, utan det handlar ju också om alla andra som vill vara i skogen. Mm. För det är ju såklart en utmaning att alldeles oavsett om man gillar hundar eller hästar eller bärplockning eller vandring eller cykel, så måste det här funka ihop på något sätt. Och det är en enorm utmaning som vi har i våra händer, som liksom flyter parallellt med det här ökade intresset. Och lyckas vi inte lösa det på ett bra sätt, då är ju det här som vi har runt oss nu, det fyller ju ingen funktion, för då kommer bara sluta med en stor konflikt. Så den frågan måste vi hantera väldigt varsamt. Ja, och alltså forskningen här, alltså Peter Fredman, han lyfter ju upp att det är cykeln som är det heta. Mm. Alltså det är det mest, den aktivitet som är mest på gång I hela världen. Den är inte den största, men den är mest på gång. Så att här gäller det att vi hittar rätt förhållningssätt från början, så att det inte blir en ny snöskoterkonflikt runt det här. Mm. Mm. Precis. Ja. Så att det, ja, men det var väl det lilla korta härifrån. Det var det lilla korta. Nästa gång då har vi cykelkläder på oss. Ja, och jag är nere på Västerviks regionstämma på lördag. Och jag är med främjandet på lördag och söndag i Hällaskården ja. I Stockholm. Ja, då ses vi. Cyklar med barn. Ha det gott. Hej, hej. Hej.